som lockar mest, den här blandningen av människor och få träffa så mycket spännande folk. Ja, för mig som jag är helt ovan i sådana här sammanhang, så det var fantastiskt att få möjlighet att få sitta och prata med de människor som jag länge har kanske önskat att få veta kanske mer av vad de gör, men också hur kan jag hitta någon väg att prata med de här där vi kan brygga varandra. Det har varit fantastiskt roligt. Vad tror ni att en sån här tillställning betyder för Gotland? Att få komma hit är ju en stor grej såklart, för de flesta av oss kommer inte in i de här rummen annars. Och vi träffar inte alla de här människorna. Så jag tror att bara få nätverka och få se att vi finns, det är jättebra. Jag tycker det har varit jättespännande. Jag tror att för människor som jag aldrig skulle ha träffat på annars. Och fått sitta ner och prata i lugn och ro, det var fint. Det var jättefint. Vad har ni pratat om då? Jag har pratat med Hanna Oskar från Swedbank. Så vi har pratat om näringslivets intresse för kulturfråga till exempel. Jag har pratat med länsstyrelsen, Anna-Lena Fritz, om det här med naturturism. Och vi, ja, det har varit jättebra på alla sätt. Alltså. Det är verkligen. Mm. Vad tror du att du kan ta med dig härifrån? Att ta med en massa entusiasm. Att ta med mig nya människor som jag känner till. Jag tar med mig nya idéer. Och massa kunskap, till exempel mera kunskap om tingstede och pannkakorna, och det var jättespännande. Eller att det finns en ny klocka från Gotland, från Klockia. Det är det, en gotlands klocka. Du har lärt dig massor, och så fick du smaka lite goda kakor också kanske. Det var jättefint, det var verkligen ett fantastiskt gott kaffebord. Så pirvittarna var bra. Tack. Vad har den här dagen, eller eftermiddagen rättare sagt, gett dig? Det här var jättetrevligt tycker jag. Goda kakor, trevligt sällskap och vi har dessutom pratat lite affärer faktiskt. Konkret, vad har ni pratat om? Ja, vi har pratat om slakteriföretaget här på ön. Vi har pratat om att de har en avfallsström som möjligen skulle lämpa sig för att ta som ett bränsle då i våra ugnar. Så det här blev en väldigt konkret och givande eftermiddag för din del då, kan man säga. Ja, nej, men det här är ju jätteintressant när man kan liksom snappa upp sånt här och om vi med enkla, ganska enkla medel kan lösa det, så ska vi ju försöka att ta det istället för att det ska gå via fastlandet då. Ja, det är svårt att göra en total summering, men jag tycker att om man bara hör på ljudet och stämningen i lokalerna, så mycket människor här, och vi vill ju skapa en ny mötesplats, vi vill använda residenset som vi alltid säger, som en mötesplats och visa upp det. Men vi vill också i det här fallet se att de som bor och verkar på ön kan utveckla sina kontakter och sina idéer för Gotlands bästa. Så jag tycker det är väldigt kul.